Jag har aldrig haft någon kvinnlig domare i någon korpmatch som jag har spelat. Det är såklart varit lite pinsamt att ha det så. Och det vill vi verkligen göra någonting åt med den här satsningen. Nu slår Korpen Stockholm ett slag för jämställdheten och utbildar kvinnliga domare. En av dem är Helena Nordlöf som ser fram emot att döma både dam- och herrmatcher. Jag tror jag kan tillföra lika mycket som en herrdomare. Som sagt, jag har spelat i så många år och jag vet hur det går till på fotbollsplan både bland herr och damer. Så att jag kan absolut se mig som en lika god domare som en herrdomare. Det har minst sagt varit en bristvara på kvinnor som dömer. Men i och med Korpen Stockholms satsning kommer det nu synas fler tjejer på fotbollsplanerna. Jag har ingenting emot manliga domare. Men ibland kan jag tycka att en del domare vi har haft tycker att damer ska spela snällare fotboll än herrar. Så att jag tycker de blåser onödigt mycket. Att de, när det inte alls är fult spel så blåser de så fort vi rör varandra. Och det tror jag inte en kvinnlig domare skulle göra. Just nu har Korpen Stockholm cirka 100 domare totalt och bara 3 är kvinnor. Svenska fotbollförbundets senaste siffra landade på 179 kvinnliga domare av 3672 registrerade domare totalt. Därför önskar nu Korpen Stockholm att deras initiativ ska ge inspiration. Vi hoppas ju att det ska bli lite ringa på vattnet kring det. Att även kanske Stockholms fotbollsförbund och andra korpföreningar gör samma sak.